Nu står vi här på samma ställe som igår, typ samma tid, men den här gången så ska vi åka ifrån. Vi ska åka härifrån. Vi ska åka till stranden. Vi ska åka till stranden. Vi väntar på pappa, han ska komma med bilen snart. Så hoppar vi in och så drar vi. Men någonting som är... in i min armbåge. Men någonting som är mycket bättre idag är vädret. Vad tycker du? Nej, men det är ännu varmare. Och jag har ju liksom inte så mycket att välja på. Så vi är samma byxor, samma tröja. Så det är extremt varmt för mig. In i bilen! Nu är vi på väg till Santa Monica. Som ligger, ja, ligger vid Stilla havskusten. Där ska vi... jag tänkte att vi skulle göra en dag på stranden. En dag på stranden. Med, där har de, dels är det schysst och sen så finns det bra, vad kallar man det, utomhusgym. Där folk hänger och dinglar och spänner sina muskler. Och det tänkte jag, det är väl en kul grej för er. Alltså det är roligt att folk liksom där, folk satsar ju här. Ja. Eller att de går hit varje dag. Bara för att briljera i de här gungorna. Åh jävlar vad duktig han var. Ja, du ser. Okay. Det här är coolt. Shit, det här är askul. Vi måste ju köra, vi måste börja. Testa grejerna. Shit, vad coolt det är. Åh, vad här ser roligt ut. Tror du jag kan klara det? Ja. Snyggt. Åh jävlar, jag höll på att sträcka mig i magen. Precis allihopa, jag sträckte min mage. Okej, okay, Oskar. Det såg lite läskigt ut tyckte jag. Det är alltid lika läskigt den här volten. Nu är vi här bland de vanliga ringarna. Men vad kan man göra här då? Oj, nu är han uppe. Vi måste testa de här ringarna. Det känns skit. Det går... går det fort? Jag vet inte, det är så stor sväng. Den där måste vi vara lite sjuka sen. Aha. Testa. Tjo! Fuck vad coolt. Och så ska han bara släppa och göra en trippel bakåt. Hur får han till sån jädra fart i dem? Han backflip av. Han hängde jätteläskigt tyckte jag. Upp och ner. Jag tycker det var svårt att få fart i de här ringarna. Ta de som är lite högre. Han inte släppa. Oj, oj, oj. Han gick ut baklänges. Usch, usch. Alltså pensionärsgymmet var ju också roligt. Men det här var ju... här måste man ju vara duktig för att det ska bli roligt. Ja, jag vet. Jag blev, fick lite så här prestationsångest. Nej, det vill inte gå. Där är de duktiga. Vi går inte... vart till något eget ställe. Ska vi? Ja, nu ska vi få testa de här ringarna. De, man har ju sett dem överallt, alla möjliga som man liksom svingar runt. Jag vet inte, jag har aldrig gjort det. De är ganska duktiga heller. De som håller på. Liksom. Jag vet, det är inga andra som... ingen nybörjare kör ju. Nej, de verkar inte vilja att vi ska köra heller. Alla här är lite. Kom igen Erik. Nu ska Erik visa hur fan... nej men gud, du behöver ju lite fart. Ja! Oof. Han kan ju. Han kanske inte är det bästa. Snyggt du. Åh, oh, det där var inte skönt. Fan, du klarar dig. Ja, det var lite obekvämt i axeln ibland när man gjorde helt fel så var klunk. Men shit, det gick ju. Det var mycket enklare än vad man trodde. Vad är nästa nivå? Jag vill göra någonting coolt på dem. Nu kan man se filminspelningen här vid röken. Kolla, shit, och det är någon snubbe på en hög cykel. Action. Vad ska de göra? Man ser inte så mycket. Nu kanske du får se lite next level shit i. Med han, den här killen. Ja. Oj, vad det börjar lukta. Lukta i röken. Oh shit. Oj, oj, oj.
Okej, Erik, nu ser du ju next level shit. Är det där sådär? Ja, det är sådär jag skulle gjort egentligen. Vad är vi höjdrädd om att bara se det här? Jädrar! Vad händer om man tappar taget? Jag vet inte. Herregud. Ska du testa ringarna? Det gick ju jätteenkelt. Ja. Jag var så jävla nervös för att... Alltså man kommer ju få blåsa i händerna. Ja, det var inte det... Helt ärligt så var det inte så jätteroligt. Nej, det var inte lika fascinerande som det såg ut. Men nu har jag hamnat här. Ja, det är en klassisk stång. Vad har hänt med ljudet? Oskar börjar. Han gör en muscle up. Oj, vad dåligt jag filmade. Det är inte så roligt med det här. Okej, nu sitter jag här vid inspelningen och det är en reklamfilm de håller på att spela in där det är en massa cyklister, skateboardare som åker med sån här rök bakom sig. Och så har de en stor kamera rakt framför som åker ja, och filmar jätte, det heter gimbal som filmar jättemjukt med. Jag vet inte riktigt vad det är för reklam, vad reklamen är till för, men det ser coolt ut med all rök och allt. Det är roligt att det är helt tyst. Att det är så här, de bara cyklar med massa rök. Men gud, ser du han som... Nu ska de göra någonting. Då går vi tillbaka och tränar lite. Det var inte så spännande det här tyckte jag. Okej. Vad ska du göra Elis? Berätta. Jag hade en idé av att klättra upp här, men för fan vad jag inte kommer orka det. Gud, det är ju trött och ska du brännas vägen ner. Åh jävlar, den är ganska lång, Elis. Hur var det? Jag orkar inte. Ska jag se om jag orkar? Ja. Kör. Är du Oh, alltså det där är jäkligt täckt upp. Åh nej. Nej. Gud vad lättare var det var. När man fick ha kalk på händerna. Var det lättare då? Ja, alltså. Vad filmade du? Två grabbar här på stranden. Detsamma. Kände du för en liten där stranden upplevelse? Jag känner ju att jag har inte ens kraft i mina fingrar. Jo, det var ju på väg. Ja, det där vi gör så här. Men alltså, Erik. Det är säkert. Det är inte bara så här. Jo, men om du bara vill. Peter, jag lovar dig. Ja, men jag kände ju hur jag var helt... Kolla, du når ju dit. Och så om du, Erik håller i din midja. Men han ska inte vara min midja. Nej, jag gör så här. Så håller han närmare. Snyggt! Och så drar du dig upp. Ja, snyggt! Nej! Men du klarar ju långt ju. Ja, tre. Okej. Ska jag vara helt ärlig så var jag inte helt uppvärmd heller känner jag nu. Kolla ljudet. Varför är det så? Det är lågt men det är ännu inte. Ja, nu står vi här vid filminspelningen. Vi ska snart börja. Ja, det är spännande. Det är en kille på skateboard som flyger. Action! Åh, oh, högt upp han flyger. Ja, när solen går ner här så blir det ju svinkallt direkt. Så vi skiter i att äta här. Jag har bara shorts med mig. Så drar vi hem och på vägen. Vi äter på vägen hem. Och sen kollar vi bio. Jag tror vi ska på bio, va? Ja, någonting gör vi i alla fall. Sen vet vi inte. Det är ju pappa som är projektledaren just nu. Oskar, du har en stalker.
Ja. Gå och hälsa på alla. Ja, nej men vi avslutar här fina, fina ljuset. Nej, så, nej jag är inte avsluta för dagen. Det är galet. Nej, vi snurrar till McDonald's. Är det därför det? Är det Logan också? Har vi handlat? Ja. Här har ni en pomfret. Har ni fått era... Hur många hamburgare beställdes det? Jag beställdes... 9 cheeseburgare. 2 dubbel cheeseburgare också. Och en Big Mac. Allt förutom en hamburgare var specialbeställda också. Nu är det väldigt bråttom. Filmen börjar om 7 minuter. Men vi kommer ju på att vi får inte ta med kameran in på biografen. Ja, så att, vi syns när vi kommer tillbaka. Nu har vi sett den här filmen The Split. Det handlar om en kille som byter personlighet. Han har 23 stycken. Och efter det så får Erik sova så sett. Och så säger vi adjö för idag. God natt. Och hej då. God natt på er.